Ja. Härligt, gott att vara här också med Tokyo-Jocke Idolkund 2013, eller? Är det bara jag? Absolut. Fan, jag är sugen på att sjunga en liten låt. Ska vi göra det? Vilken låt ska vi ta då? Jag vet inte, Stefan, du kan ju flicka. Det får bli på svenska, för jag kan inte engelska. Flickan och kråkan då? Är du med här nu? Kom igen. Nej, Stefan, det är aldrig jobbat här nu. Flickan och kråkan bara. Satt här om dagen och läste min tidning. En dag som en allra förut. Jag tänkte på alla de drömmar jag drömt, som en efter en dagens slut. Då får jag en bild av en flicka med en skadskjuten kråka i famn. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon når hans flicka. Och hon springer med flattrande lockar. Hon springer på taniga ben. Och hon bönar och ber och hon hoppas och tror att det inte ska vara för sent. Men det är för sent, kråkan är död. Ja. Maria går på vägen. Maja går på vägen, nej. Ja, det får vi ta i nästa klipp. Ja, det kan vi göra. Ja. Tack så mycket allihopa. Ha det gott, Tokyo. Vi ser det, vi hörs av. Ha det. Tack, hej. Hej, hej.